Hallå kompisar, Borås Legend här, och jag vill säga sjukt stort tack från förra videon med mina bästa pack openings från FIFA 17 där vi fullständigt krossade 2000 like, och jag hoppas jag kan få samma stöd i den här videon, för det tar ganska lång tid att gräva i arkivet. Jag är en person som aldrig ger upp. Istället för att kasta kontrollen i väggen och lägga mig i duschen naken och gråta, så lägger jag all min fokus på att komma tillbaka i matchen och vända på steken. Jag kämpar till sista minuten, och när jag ligger mot repen, det är då jag spelar som absolut bäst. Här kommer mina bästa comebacks under FIFA 17. Såklart. Såklart att han gör mål nu. Jag har... Rodriguez! Där har du din Haki, din guldgosse. Tack! 2-1. Det här var en av mina första episoder av mina svettigaste matcher, och där kan man verkligen snacka om en kvittering i grevens tid. Nästa match är också från FUT Champions, en väldigt viktig match där jag var tvungen att vinna, och hade jag fått en krona för varje gång jag vände ett 0-2 underläge, så hade jag troligtvis varit rik vid det här laget. Och så den. Och så den. Pff, vad är det ens? Mellan benen på honom, va? Ja. Nej. Nej. Äntligen lite stolpe in. Kolla djupet där. Tår jag. Vilken timing! Bra Ivan! Det är slut. Ja, vad skönt. Även nästa match är från FUT Champions, och det här var en sån där äcklig motståndare som hade dabbat i ansiktet om han hade vunnit. Och i den här matchen var jag tvungen att vinna för att ha en chans att överhuvudtaget kvala in till Regionals. Ha! Ha! Va? Ta. Mellan benen. Lägg dig, Messi. Det här är ett skämt alltså. Varenda skott han gör blir mål. Men kan någon få den här misären att sluta eller? Vad är det frågan om? Pistolero, en till. Men vad är det frågan om i det här spelet? Hade den suttit så hade jag quittat den här matchen. Få tag i bollen. Pistolero. Det är straff. Det är straff. Det är inget att snacka om. Det är straff. Och en ny straffteknik. Där har vi den. Mycket, mycket fint. Mycket fint. Mycket fint. Han gör en räddning. Han gör en räddning, Neuer. Det är sjukt. Vi har den, ingen stress. Ingen stress, och det är slut.
Nästa match var en sån där match som för Champions, ni vet, när motståndarna verkligen har allting med sig och du har varenda studs mot dig. Och jag var tvungen, jag var piskad till att vinna för en chans att kvala in till VM-kvalet. Vad hände med Kalini där? På ja! Du skojar. Varje gång han får ett läge blir det mål. Nej, nu får det räcka. Nu får det räcka alltså. Straff, det är straff. Det är straff, kom igen. Mycket, mycket fint. Finns tid. Nej. Nej. Det är inte sant. Mitten. Jag visste det. In med bollen. In med den. Ronaldo, så ja! Där har vi den. Si! Sista skottet i matchen. Och kolla på det här. Det är så underbart. Och så är det bara sär på sina ben. Inte ens nära. 4-3. Det måste vara ett kort. Ja, bakfickan. Hej då. Sonen från Madeira. Vi har en 5-3. Och det är så väl. Och nu är det dags för en av mina bästa upphämtningar någonsin. Och jag var trött i den här matchen. Jag var riktigt trött. Jag hade spelat i typ 5 timmar på raken. Och jag var lite sjuk, lite krastig. Och jag hängde verkligen mot repen. Men i den här matchen visar jag hur ett formationsbyte verkligen kan göra skillnad. Pistoler, kom igen, vi är tillbaka. Vi ska tillbaka i den här matchen. Vi ska tillbaka i den här matchen. Kom igen, en till. Det är det lösaste och äckligaste skottet jag någonsin har sett i mitt liv. Suarez, vad håller du på med? Varför gör du så här spännande för mig? Tryck in den bara. Pistolero. Och comebacken är sann. Kolla på det där. Så ja. Där har vi den. Vilket spel. Ja. Kom igen. En till. Tennissiffror. Nej. Men jag struntar i det. Vi har gjort en av de sjukaste comebacksen jag någonsin gjort i min karriär. Och jag är nöjd alltså. Jag är nöjd. Och nästa match är inte från för Champions. Det är en så kallad 80 minute challenge som jag blev inspirerad av Matt Paddax. Och jag skulle spela 80 minuter med en hand. Och sen skulle jag spela sista 10 med två händer. Och se här hur det gick. Nej. Det... Försvarsspelet är det svåra, utan tvekan. Att försvara de här genomskärarna är i princip omöjligt. Inlägg Ronaldo. Ronaldo, det är mål! Alonso, inlägg mot Ronaldo. Ronaldo, inlägg igen! Vi har inläggstekniken igen! Det här är helt sjukt! Boateng, nej.
Nej, nej, du skojar med mig. Precis i 80 minuten gör jag mål, men vi har 10 minuter kvar och nu får jag köra med båda händerna. Mot Ronaldo, kan du göra en hattrick, ett nick hattrick? Sokratis, Sokratis, vi gör målet! Sokratis, din grekiska gud! Yes, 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 vad gott. Men det är inte över än. Titta på det där Sokratis. Pappa stod på oss Sokratis och det är fortfarande tillräckligt kvar. Vi har chansen att vinna den matchen, kom igen nu. Nu kör vi, sista anfallet. Upp med hela laget, all out attack. Nu kör vi. Suarez, du har bollen, Messi, du har bollen, Messi, du har bollen, Messi, du har bollen. Kämpa, kämpa Messi. Kom igen, kom igen. Bra. Mycket fint, mycket fint. Mycket fint. Mycket fint. Vidal, Vidal, Arturo Vidal. Arturo Vidal. Vi har målet. Vi har målet. Arturo Vidal gör mål 4-3 i den sista, det sista skottet för matchen, 4-3. Mål i 90-åldern. Dags för min bästa comeback någonsin under FIFA 17. Och det här var så viktigt för mig, för det här var en av, ja, det var kanske den viktigaste matchen under hela säsongen. Det var till det första kvalet i Paris Regionals och jag hade spelat över 150 matcher. Jag hade kommit hem trött från DreamHack, spelat 35 matcher på raken och här var de en av de absolut sista matcherna. Och hade jag förlorat här så hade jag inte kvalat in till Paris och det började riktigt dåligt. Så slarvigt, det är så slarvigt. Kom igen nu, det sker. Jag behöver det nu. Skjut då. Kom igen nu. Nej. Nej, det här är inte, det här händer bara inte. Det här händer bara inte. Jag trodde att det inte kunde bli värre. Jag trodde inte att det kunde bli värre. Kom igen nu, Ivan. Det är nu eller aldrig. Det är nu det gäller. Paris eller inte Paris. Kolla. Mbolo! Tåja, nu har vi kontakten. Viktig start. Mbolo, Mbolo igen. Vilken super sub. Kom igen nu, Ivan. Det är straff, det är straff. Okej, min viktigaste straff i min FIFA-karriär. Troligtvis. Nej, Ronaldo. Där har vi den! Var har vi den? Mbolo, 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 Mbolo! 4-3, vilken comeback! Åh, herregud. Det har varit ett fantastiskt år i FUT Champions och det första FUT Champions någonsin med många fina stunder och många fina minnen och hoppas att det blir ett lika framgångsrikt FIFA 18. Om inte ännu bättre. Om ni önskar mig all lycka nästa år så droppa en like på den här videon och även subscriba för mer content om ni inte redan har gjort det. Så jag tycker att jag kör in och som alltid, ni vet, på återseende.